Nu ska vi se här då. En stor kruka. En lite mindre kruka. Med 5 kronor ovanpå. Ett fat med lite värmeljus. Så tar man den lite mindre krukan. Och sätter den ovanför värmeljusen. Så. Kommer luften in där under. Men den varma luften kommer inte ut. Utan den värmer grytan. Eller grytan, krukan. Och sen så sätter man den stora krukan ovanpå. Och nu så kommer den kalla luften in här. Går på insidan av den här. Värms upp utav den inre krukan. Och så ut här. Fantastiskt smart.